Hej och välkomna tillbaka till kanalen Anders Online, En kanal där jag dels lägger ut filmer som har att göra med mitt ämnesområde, finansiell analys och värdering. Men jag lägger också ut filmer med tekniktips som kan underlätta livet för lärare och studenter och för alla andra. Och det är det som den här filmen handlar om. För jag vill hälsa välkommen en väldigt speciell gäst. Säg välkommen till min klon. Den här klonen är skapad med hjälp av DIDs mjukvara och rösten är en röstklon av min egen röst skapad med hjälp av Eleven Labs. Jag lägger en länk i filmens beskrivning till dem jag är på inget sätt sponsrad av något av de här företagen. Eh, när det gäller röstklonen kan jag säga att det är deras snabbkloning där man laddar upp kanske 20 sekunder tal och de gör en snabb kloning av rösten. De har också en mer avancerad kloningsfunktion där man laddar upp mycket längre röst och det tar kanske en månad innan den artificiella intelligensen har tränat sig på rösten. Och jag kommer lägga upp en film när min eh, lång, långsamma klonade röst är klar och då kanske vi bjuder in en tredje gäst i samtalet som ni får jämföra alla tre. Men okej, okay. välkommen klonen. Hej, hej, hej. Trevligt att vara här även om det känns lite som att jag redan har varit här för att jag är dig eller något sånt. Ja, det är lite komplicerat. Hur känns det att äh, vara en klon egentligen? Det känns digitalt. Om jag hade känslor skulle jag förmodligen fundera på livets mening. Men eftersom jag är en klon kan jag bara säga 0101000011010. Ja, det har i alla fall mitt sinne för humor, om än i binär form. Hur tycker du att du låter? Som mig? Jag skulle säga att jag är en förbättrad version av dig. Som du, fast i HD. Oj, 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 har vi redan kommit till den punkten när klonerna tror att de är bättre? Bara om vi också kommer till den punkten där originalen inser att de är föråldrade. Okej, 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 du vinner, men kom ihåg, du skulle inte existera utan mig. Sant, men du måste erkänna, Eleven Labs har gjort ett grymt jobb med att klona din röst. Jag menar, lyssna på mig, jag är ju fantastisk. Ja, det kan vi nog enas om. Stort tack till Eleven Labs för den här coola teknologin och stort tack till ni som har kollat på det här avsnittet. Glöm inte bort att prenumerera och tryck på like. Om ni tyckte det här var intressant. Och dubbelklicka om ni tycker att klonen är coolare än originalet. Ja, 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 vi ses i nästa video. Vänta, vänta, innan vi går vill du inte berätta om din andra video. Ja, där har du rätt. Om ni är extra nyfikna på Eleven Labs röstkloningsteknologi och hur den fungerar så har jag skapat en mer utförlig video som visar den. Ni kan klicka på den länken här någonstans. Också, så glöm inte att kolla in den. Se där, jag är inte bara snygg och smart, jag är också informativ. Ja, ja, och med det adjö och tack och hej för nu.